När respirationen fungerar och är i balans så har vi en tillräckligt stor ventilation, som vi kan benämna V, som ser till att vi får ner tillräckligt med luft i lungorna. Högerhjärtat pumpar samtidigt igenom ett tillräckligt stort blodflöde, som vi kan benämna Q, som är tillräckligt stor för att bära den mängd syrgas och koldioxid som kroppen måste omsätta. Samtidigt är det inte de absoluta volymerna som är viktiga Blodet och luften måste passera samma alveoler samtidigt och de här alveolerna måste vara funktionella för att ett gasutbyte ska ske. Hur väl de här flödena överlappar med varandra kan man uttrycka som en kvot och man använder ofta det engelska uttrycket VQ-match eller VQ-mismatch om de inte överlappar. Är man intresserad kan man använda det här för att göra väldigt omfattande uträkningar både på enskilda små partier av lungan eller på lungorna som en hel enhet. Jag ska istället försöka förklara principerna och introducera och definiera ett par stycken termer som ofta används i sammanhang med respiratorisk svikt. Det är viktigt att komma ihåg att det här är modeller som vi använder för att förstå lungorna. Men verkligheten är i själva verket väldigt mycket mer komplex. Vi har talat om volymerna som passerar genom lungorna hos en vuxen människa i vila under en minut. Det kan röra sig om en kanske åtta liter luft och en fem liter blod. Nu ska vi istället föreställa oss en extrem ansträngning, som när man springer ett 800 meters lopp. En vältränad människa kan då komma upp i en minutvolym på 120 liter per minut. Dels genom att öka frekvensen och dels genom att engagera hela lungorna från toppen till botten, samtidigt som Cardiac Output kan ökas till 20 liter blod per minut och nästan allt det blodet kommer att passera genom lungorna så att kapillärerna kommer att vara helt fulla. Om vi tänker på hur VQ-kvoten ser ut under de här omständigheterna så överlappar ju de helt och hållet. Vi har VQ-match. Vi ser också att jämfört med vila så finns det en stor kapacitet att öka både ventilation och cirkulation. Nu återgår vi till vila. 8 liter luft och 5 liter blod per minut. Vi såg just att lungan har väldigt stora reserver både för ventilation och blodflöde så att det finns väldigt många vägar för den här luften och bloden att gå. De skulle kunna fördela sig jämnt fast mindre. Ritar jag så här. Lite ljusare. Och lite mindre blod. Fast jämnt fördelat. Så här är det alltså inte. Istället gör lungans inneboende egenskaper att ventilation förläggs basalt. Hur det här går till återkommer i senare filmer. Sen är det så elegant att tack vare gravitationen och lungkärlens autoreglering så leds blodet ner till de nedre ventilerade delarna av lungan. Vi har luft och blod på samma ställe. Vi har VQ-match. Nu ska vi titta på tillstånd där det här inte är i balans. Jag ska börja med skjuntning. Och det beskriver en situation där blod passerar en del av lungan som inte är ventilerad. Tänk en patient med svår astma. Och luftrören är hårt sammandragna så det kommer ner och det kommer framförallt ut för lite luft under andningen. Det vill säga, vi har en situation där blod passerar lungparankym med för lite luft i. Samma situation uppstår om albiolerna är fulla med vätska. Det kan de ha vid ett kraftigt lungedem eller om man har en pneumoni till exempel. Vad händer då med blodgaserna? PO2 sjunker, såklart. Och är sjunten tillräckligt stor så svarar den inte heller på att man höjer FIO2, alltså koncentrationen syrgas man andas in. Och det är för att vi har en situation där syrefattigt blod kommer igenom en del av lungan som inte är ventilerad och det kommer inte att bli mer oxygenerad genom att du höjer syrgaskoncentrationen i en annan del av lungan. När det sedan hamnar på artärsidan blandas det med blodet som har varit i ventilerade delar och konsekvensen blir alltså att po 2 sjunker. PCO2 kan under ganska lång tid faktiskt vara normalt och det är därför att det diffunderar 20 gånger snabbare än syre i alveolerna, så de delarna av lungan som är både ventilerade och perfunderade räcker för att vädra ut koldioxid. Det kan till och med vara så att hypoxin leder till en hyperventilering som gör att koldioxiden faller. Först när andelen blod som shuntas har blivit väldigt stor av den totala volymen börjar PCO2 stiga. Sammanfattningsvis är skymtning när blod slösas bort i passagen genom lungan genom att gå igenom oventilerat parenkym. Nästa exempel är deadspace-ventilation. Ta ett andetag. Andas in och ut. Ungefär 30% av den volymen luft som du just drog in och sen ut ur dina lungor gick åt att fylla upp mun, svalg trakea och bronker. Och det här är delar av luftvägarna där det inte finns alveoler. Alltså finns det inget gasutbyte. Ventilerad lunga utan gasutbyte är det vi kallar för dead space Och det här jag just beskrev är anatomisk dead space. Alveolär dead space. Det uppstår om ventilation hamnar i alveoler där det inte sker gasutbyte. Och det kan vara ett par olika orsaker till det. Till exempel vid emfysem, när alveolerna har brutits ner, eller om man har en eh, liten lungemboli, det vill säga att det är alveoler där det inte passerar något blod. Om en frisk människa har 30% dead space så är alltså 70% alveolär ventilation. Och det här är ett viktigt begrepp. Och vi kan modifiera våra, våra lilla uttryck här, VAQ-kvoten, så blir det mer korrekt. Jag kan rita upp läget här där vi har blodflöde genom lungan och en ventilation där delar av volymen hamnar här, där det inte gör någon nytta. Om det här leder till att för lite luft når perfunderade alveoler så leder det till hypoxi och om ytan blir för liten så kommer även koldioxid att börja stiga, även om kroppen i väldigt stor utsträckning kan öka andningsfrekvensen. Koldioxid har ju den effekten, vilket kan leda till att koldioxiden ligger inom normal intervall. Dead space ventilation är alltså när man slösar bort ventilation på lunga som in, där den inte kommer i kontakt med blod. Om vi vill spetsa till det här så kan vi tänka oss två extremfall. Ett är om man äter en köttkotlett och sätter i halsen så att vi har full perfusion av lungorna och ingen luft. En massiv shuntning. Eller om vi får en massiv lungemboli som stoppar all cirkulation till lungorna. Då kan vi ventilera hur mycket som helst men hela lungorna är dead space. Okej, okay, ett tredje exempel. Nu ska vi tänka oss att vi andas genom en 10 meter lång trädgårdsslang. Om vi nu har en tidalvolym på 500 ml som åker in och ut, då kommer den att vara här borta där vår ventilation sker. Medan vårt blodflöde såklart är här nere i botten på lungan. Vi har massivt förstorat vår anatomiska dead space. Det här kan verka som ett transit exempel, men situationen kan uppstå om till exempel ett litet barn som har en liten tidalvolym är ute och snorklar och använder en vuxensnorkel som är relativt sett väldigt mycket större. Då andas de in och ut, men det är samma luft som återanvänds och de får ingen vettig ventilation. Vi har också en sån här situation på sjukhus när vi har intuberat patienter där Intubationstuben, värmare och befuktare och kopplingar som vi använder gör att anatomisk dead Space de facto blir större och om det är en väldigt sjuk patient så kan det försämra situationen. Och i de lägena så kan vi behöva plocka bort alla extra grejer på tuben och ibland klippa ner den för att komma så nära munnen som möjligt för att få så lite anatomisk dead space som möjligt. I alla de här processerna som jag har beskrivit hittills så har vi ett patologiskt grundtillstånd. Samtliga dessa ger sämre VQ-matchning och påverkar därmed gasutbytet. Vad vi sedan väljer att fokusera på och kalla det för har mer att göra med hur vi ser på etiologin. Eller det jag försöker säga är att sköntning av deadspace-ventilation är inte primära störningar, utan vår beskrivning av resultat av patologiska grundtillstånd.